och välkomna tillbaka till den andra dagen på Fast 50-veckan. Det är alltså här vi presenterar Deloittes rankinglista över de 50 snabbast växande techbolagen i Sverige. Och det gör vi baserat på de senaste 4 årens nettoomsättningsökning. Rasmus, idag ska vi presentera plats 35-21. Jajamän. Och vi ska ju också prata om vinnare och förlorare i det här nya ekonomiska klimatet och den liksom troliga lågkonjunkturen som vi går in i. Mm, stämmer. Och jag som är med i sån här millennial-generationen som jag tillhör, förlorare, jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Nej. Skönt. Ja, det är ganska skönt. Nej, men jag har tänkt på det. Det har alltid varit, jag har aldrig upplevt tuffare tider. Det har varit låga räntor. Jag har kunnat gå med en peng till börsen och säga, ja, 30%. Nice. Mm. Det är massor med tech-startups som har slagit igenom alltid. Men det ska bli spännande att se hur det kommer bli nu. Och det är rätt ovanligt för mig. Och sen har jag också efter igår reflekterat ganska mycket över mitt eget användande av tech. Utifrån en sån här klassisk behovstrappa. Så egentligen, ja, längst ner så har man de här basala behoven. Så här, ja, men jag behöver tak över huvudet. Det är ganska gott med mat. Och sen så nästa steg, ja, men då blir det ju mindre basala behov, men som känns nödvändiga för mig. Som, ja, med nöje och intressen och sånt där. Och mitt användande av tech är ganska högt upp på den där behovstrappan. Så, ja, jag är lite sen, jag tar en skoter, beställer hem mat. Jag orkar inte gå till parkeringsautomaten, perfekt att parkera bilen. Men då kan man ju reflektera lite grann över, är det verkligen rätt problem vi löser? Vi löser fler problem, men är det rätt? Jag vet inte faktiskt. Nej, och då gäller det ju också att när det blir tuffare tider för techbolag, precis som för alla andra, då gäller det ju att man har en lösning som faktiskt behövs. Exakt, riktigt. Exakt. Mm. Och vi ska prata lite mer om det här nu med några som har hittat en lite annan nisch som de har tagit sig fram inom. So welcome to the studio, Beatrice Ionasco from Imagilabs. What problem did you see that you wanted to solve that made you and your co-founders found Imagilabs? Let me start with a simple exercise in logic. If we believe that technology is the future, and we know that women are not equally represented in tech, we must also believe that women don't have an equal opportunity to shape our future. So this is the understanding of this is what inspired us to start Imagi. Both Dora and I studied engineering and computer science subjects in university and worked as developers in big tech companies. And on a daily basis, we were witnessing the lack of diversity in the industry. Right. So I think a lot of companies in the ed tech space that you're operating in are non-profit, but you're for-profit. Why is that important? When we started Imagi, we knew about a lot of nonprofit organizations that run coding workshops or events for youth and especially for girls. And we think they're doing an incredibly important work and have a huge contribution. However, we also believe that in order to achieve the type of impact that we want to achieve, which is to shape the, to change the face of tech for generations to come, we need to have a more scalable approach. Hmm. So can you walk us through a little bit what the product is that you have? So at Imagi, we are building tools to teach coding to youngsters. We have an app that teaches programming in Python, and it pairs with a programmable accessory that you can bring to life with code and show the world what you can create. All right, I've seen it. I think it's like a small charm, right, that you can have on your bag. Exactly, yeah. Exactly. It's a colorful device that can display different animations and patterns, and it's really non-intimidating way to learn to code for kids and girls. Mm, so kind of fun and approachable for anyone who wants to learn Python then. Exactly. And what age group are you directing yourselves towards? So we're working with wide age group from 8 to 13, but even higher up. Since we are teaching a real programming language, anyone can learn Python even later in life. So it works both for younger children and older teens. Right.
So if we look ahead a little bit, we see the economic climate is shifting quite significantly now. And what do you think is key to stay successful as a tech company in the coming years? So we are currently part of an accelerator program run by Morgan Stanley, together with four other companies with diverse founding teams and all female CEOs. And recently we were having a discussion about how, due to the shifting economic climate, investors are starting to pay more attention to unit economics, how and when a company will start generating revenue or even become profitable, and in general, just doing more thorough due diligence. And we were laughing because we all agreed that as women founders, these were the same standards that we were kept to even before the economic downturn. But jokes aside, I think a short answer to this question is to work on real problems and not on hype and trends. And as one of our mentors put it, sometimes you need to struggle for a long time before you can thrive. So I think this entrepreneurial resilience is very important in the upcoming period. Amazing. Best of luck to you in that. And thank you so much for coming, Beatrice. Thank you for having me. Stort tack till Imagilabs. Det där var faktiskt väldigt, väldigt spännande. Temat för den här veckan är ju, löser vi rätt problem? Ester har fått några gäster nu som verkligen borde kunna ha svaret på de här frågorna. Och vilka som blir vinnare och förlorare nu när konjunkturen vänder. Ja, det har jag. Så nu säger vi välkommen till vår panel som är här för att diskutera vinnare och förlorare i det nya ekonomiska klimatet. Vi har Kristoffer Parmo som är från investmentbolaget Verdane. Ayla Talovic som är Head of Strategy and Innovation på Deloitte Sverige. Och Erik Wallin som är ekonomijournalist. Varmt välkomna hit. Tack. Tack. Jättetack. Vi börjar med en väldigt öppen fråga. Vilka kommer bli vinnare och förlorare i det här nya ekonomiska klimatet som vi går in i? Kristoffer, vill du börja? Det är en väldigt bred fråga. Vi tror ju väldigt på teamarbete. Så de på en måte som klarar att hålla samman i lite tuffare tider. Och kanske också de som har en god partner till att hjälpa sig. De tror ju väldigt alltså kommer till oss att lyckas. Kanske jag tar lite mer negativ approach här bara starta där i alla fall, men att saker som hög inflation såklart är det svårt att kanske se vilka som kommer bli vinnare ur det, men det finns ju alltså, branscher som kan rida på vågen som att det kommer bli dyrare med fossilfri energi till exempel, och där finns det ju såklart möjlighet för förnybart och liknande. Men sen tror vi framförallt att man, som man sett i många andra kriser tidigare också, att de som kommer vinnande ur det är de som också lyckas frigöra kapital snabbt till att kunna återinvestera till när det faktiskt vänder sen. Ja, men precis. Det, nu har jag svarat ungefär det jag tänkte säga, men det är ju väldigt svårt att liksom tänka att det kommer någon allmän sektor som kommer blomma. Det finns för vissa, liksom, bankerna går ju som tåget när äntligen de kan tugga lite räntor, men sen så kommer kreditförlusterna om 3 år om det här blir illa och så vidare. Mm. Så oftast är det så att komparativt så kan du ju få vinnare. Alltså du kan ju få oftast väldigt långsiktiga investerare som kan köpa billigare än vad man annars kan göra. Och så vet man att det kommer trilla ut om 10 år. Och sen så kanske klassskillnaderna minskar lite komparativt, men de fattiga kommer ändå bli fattigare och så vidare. Så att jag skulle nästan säga att svaret är, blir inga vinnare. Mm. Men på sikt så kommer det bli vinnare. Och vi har varit inne på det, vi har haft en lite dopad ekonomi senaste tiden med mycket stimulanser och låga räntor. Hur stor är risken att vi har fått fram bolag som inte klarar det här nya normalläget? Vi ser ju väldigt mycket av det. Så, och jag är helt enig med dere också egentligen. Nå så är det ju snack om, mycket mer snack om kontrollerad växt. Alltså i en sån makro som vi har nu så öppnar det sig och såklart mycket möjligheter. Men man ska ha kontroll, sant? Och som gammal CFO så vet jag det att det som du säger och sån också med liksom att att du självklart ska ha kontroll på kostnaderna och frigöra kapital. Otroligt viktigt. Så det blir bara jätteviktigt framöver alltså. Och ett tillägg till det, jag håller helt med, men också att det beror mycket på timing och vilken bolagsmognad som de olika bolagen har också. Det är klart att det är svårt att vända en trend där det var tillväxt till all kostnad och ställa om till någonting
annat. Mm. Men de som också har kanske till och med en affärsmodell som är väldigt tidig som man ser kan kommersialisera när man har kommit ur den här krisen behöver kanske inte påverkas lika mycket, men det är definitivt inte lika mycket kapital. Det ser man ju att det vänder nästan över en dag. Mm. De kontrollerade växtbolagen, det är det väldigt stor efterspörsel ända efter. Men vi ser ganska många bolag som kommer tillbaka nu som har haft stora förluster och som tränger kapital. Och värdesättelsen är signifikant ned alltså. Och det är ju jämfört med börs självklart. Ja, men precis. Och det är väl också ganska mycket är det ju finansiellt tror jag, därför att väldigt många startups, även kvalitativa, har ju litat på att man kunde få en tillförsel av kapital från ägarna. Och det har varit nästan självklart. Och plötsligt är det ägarna som sitter illa till. De kanske inte så mycket har en balansräkningskris, men en likviditetskris. De kanske har svårt att hämta in kapital i sin tur på obligationsmarknaden eller på annat sätt. Och då plötsligt kan det ju bli kris. Jag menar, det har vi alla hört. Alla pratar, älskar att prata om här Warren Buffett. När tidvattnet går ut så ser man vilka som badar nakna. Jag tror inte någon egentligen ser sig själva som den som badar naken. Men när det blir ett sånt här läge så händer ju saker som blir kaotiska. Man kan inte kontrollera situationen. Och risken är ju, jag vet inte hur ni ser det, men det är ju att bra bolag går åt pipan. Att de åker ut med tidvattnet de också. Väldigt. Väldigt alltså. Nej, så det är väldigt spännande tider. Och lite på det här temat, så många startups drömmer ju om att bli uppköpta. Hur påverkas det och de möjligheterna i en lågkonjunktur? Nej, kapitalen är ju mindre tillgänglig, självklart. Så det påverkas nå ganska signifikant. Vi ser en ganska, alltså vi ser en väldigt dropp i aktivitet i marknaden. Och den får vi ju se på något sätt hur länge varer, självklart. Det är ju på något sätt det stora spörsmålet. Och jag tror när du har så pass med ökande kostnader och inflation som vi var inne på och också en god del bolag som har hämtat mycket kapital via gäld, så tror jag att vi vill se många bolag som kommer till oss och missa tidevannet. Det vi är lite spända på också är ju alltså historiskt så har det ju varit en kris i svart 7 år. Nu har det gått 12 år. Så det är ganska många som inte har upplevt en kris för. Och den typ av erfaring som kanske behövs, erfaring och teamarbete som kanske behövs i den perioden vi går in i, blir det ju spännande att se vem som står ut när tidvannet kommer. Det är nästan för en sån tro att techindustrin inte är cyklisk som de andra branscherna. Men jag tänkte på, jag tror vi ser också bland det industriella köpet att det finns en viss grupp som har vaknat lite och ser ett tillfälle för en bra timing att köpa bolag till en lägre värdering. Men däremot har ju diskussionerna lite standstill i att hitta ett förhandlingsläge där också. Där man kanske inte som startup såklart då är villig heller att gå ner i den värderingen som man tidigare hade innan, bara innan sommaren. Och det är ju inte en enstämmig bild, utan du har ju EQT Ventures som stängde sin största fond någonsin igår. Du hade Northzone som stängde sin största fond hittills för, vad var det, någon månad sedan och så vidare. Så att det finns ju jättemycket kapital där ute samtidigt. Och där är ju två exempel på två gigantiska fonder. Och ni har säkert så att ni tittar ju också på investeringar och så vidare som kommer kunna göra väldigt bra affärer om det här håller i sig ett tag till. Och så att det är inte klockan, men det känns ju mer som att det kanske är obligationsmarknaden som har lite fnatt nu. Alltså de, okej, nu kommer jag få äta upp det, men de dumma pengarna som tidigare överinvesterade och nu får panik, medan de smarta pengarna är fortfarande kvar i spelet. Än vad ni säger som har bättre koll än jag. Nej, de bästa så kallade vintagerna för privatkapital. Det har alltid varit året efter en kris. Och så vet jag inte om vi är i året efter ända. Men de investeringarna som har gjort i typ 2010 och 2003, alltså det har alltid varit på något sätt den bästa perioden att investera. Det svåra är väl att veta när det är året efter en kris. Och så griper möjligheten, sant? Ja. När ingen andra tör. Ja. Den är ju svår. Men vi tycker sitter i kristallkulan här. Vi har ju ett tema för den här veckan av Fas 50-sändningen och det är löser vi rätt problem. Och tittar man på de senaste årens Fas 50-listor så är det väldigt homogent. Det är få kvinnor både bland vd och grundare. Det är få icke-vita. Så frågan är ju vems problem är det som vi löser egentligen? Är det så att det är som de som framförallt får sina problem lösta är vita storstadskillar med mycket cash?
Det är jättesvårt och väldigt usunt. Så alla måste försöka och på något sätt få diversifierat kapitalen sin. Och vi målar det och försöker att liksom placera först och främst diversity i form av females, males kapital. Men det är ju ett problem alltså. Jag vet inte vad det är syns. Det är ju ett problem, absolut. Och jag vet inte hur man ska svara på det, för det är ju lite konstigt, för att det egentligen är så att det är där möjligheterna finns. Och det finns ju de som försöker, som ser det här, ja men Back in the Minds med Susanna Jeffy och Sara Wimmenkrantz till exempel, de försöker verkligen utforska det här, och du har ju ett antal bolag, men det är en stor gåta. Det är ingen som inte man pratar med som inte kan liksom, som inte ser det här, att det här är märkligt. Jag tycker det är såklart så att om det är en snävare grupp så blir det snävare problem man löser också, precis som i alla andra branscher och grupper. Men jag tror också så här, man tittar på det, så har det varit olika studier som man släpps, men liksom det är 1% av allt riskkapital som bara går till kvinnogrundade team. Och det är lite spännande att tänka hur hade det sett ut om det var 50-50, och det har jag inte svaret på, men hade det varit helt andra sektorer vi hade tittat på, hade det varit andra djup och beredningar. Det kan finnas områden som är oupptäckta. Bra, tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Kul, tack. Tack själv. Stort tack till panelen. Nu är det dags för nästa inslag i Fast 50-programmet här. Och vi ska över till våran flygande reporter Hanna, för Hanna testar. Hon är ute hos Instant Systems, och det är nu man märker att man lever i 2022, för att uppenbarligen så är även kylar smarta nu för tiden. Hanna testar. Hanna testar. Hej, jag befinner mig i Solna i Stockholm utanför Selectas huvudkontor. Selecta använder sig av Instant Systems lösning. Och medan jag springer upp och ska börja testa systemet, så skickar jag vidare frågan till Borås. Vad är egentligen Instant System och teknologin bakom? Det är ett passionerat teknikföretag som tar ansvar för helheten. All vår mjukvara utvecklar vi i vår utvecklingsavdelning. Där har vi utvecklare i världsklass. All vår hårdvara utvecklas av våra hårdvarukonstruktörer. Vi har byggt upp en produktionsenhet som levererar tusentals system till kunder i över 20 länder. Vår framgång ligger i våra kunders framgång. Därför har vi en avdelning som heter Customer Focus, som fokuserar på att jobba nära partnerskap med varje kund. Instant System. Häftigt. 25 öre. Ursäkta, ja, har du 25 öre? Ja, men skämt åsido. Vi ska kolla på Instant System idag. Och nu är vi på Selectas huvudkontor som har Instant System. Så jag tänker mig, här har vi de riktiga kylarna. Så häng med, vi testar. Kexchoklad. Man kan betala med kort eller med app. Och jag kommer välja att betala med app. Så nu laddar vi ner. Jag testar. Vi tar en kexchoklad. Lägger tillbaka den. Ja, men snyggt. Nu är jag lite oordning här och ser vad händer nu. Kexchokladen ska ligga på sin plats. Sådär, alla nöjda och glada. Jag är faktiskt ganska hungrig. Vi tar en Caesar wrap. Vi kan ta en Cola Zero. Tar en tomatmacka. Jag tror mina kollegor är lite sugna på en kexchoklad. Vi tar den. Så där. Då är jag nöjd. Det där var otroligt smidigt. Jättebra jobbat, Instant Systems. It's a wrap. Nu ska jag gå och äta lunch. Tillbaka till studion.
Ja, tack så jättemycket Hanna för det. Hoppas att rappen smakade. Det är inte riktigt it's a rap här än i studion, för att nu ska vi faktiskt presentera platserna. Så att här kommer plats 35 till 21. Med det så rundar vi av för idag. Imorgon presenterar vi platserna 20 till 11 och så ska vi ställa frågan om tech kan rädda liv. Höga insatser för som ni förstår. Var med oss imorgon. Tack för idag.